När du ska ladda ner Screencast-O-Matic till din Mac så ska du gå in på den här sidan där det är gratis nedladdning från Macen. Jag har lagt länken i ert rum i mappen. Då ser ni att här till vänster så är det en liten grön ruta där det står att ladda ner nu. Du klickar på den. Sen beror det lite på vilken webbläsare du använder. Om du är inne på till exempel Chrome så börjar den ladda ner här nere direkt. Men i det här fallet när det är Firefox så kommer den här lilla rutan upp där det står att du har valt att öppna den här filen och då klickar du på spara fil. Och då ser du att här uppe i höger hörn så börjar det räkna ner. Och då får man vänta en stund. Ni ser här att det är 2 minuter till den här är nedladdad. När programmet har laddats ner så har det slutat räkna och pilen har blivit blå. Och då när du klickar här så ser du att här finns ett nytt dokument eller ett nytt program. Klicka på det och så öppnas programmet. Eller öppnas installationsprogrammet rättare sagt. Och när du sen klickar på minus här så ser du att här under så har du fått en ruta där du behöver hålla ner musknappen och dra över programmet i den här mappen som heter applikationer. Och när du har gjort det så finns programmet i Finder under program. Så om du klickar nu, stänger jag ner den här lilla rutan och så klickar jag på Finder och så klickar jag på program. Och då ser ni att nu finns Screencast-O-Matic här. Och när du ska börja använda det så bara dubbelklickar du så kommer det här nere och så öppnas programmet. I början kan det stå så här att det här är ett program som hämtat från internet och är du säker på att du vill öppna det och då bara klickar du på öppna. Och så öppnar sig programmet och du är redo att spela in. Ja, här kommer först den här lilla rutan där du behöver klicka på att du ska använda det.